Björklund först. Inkast. Bra inkast utav Jocke. Långa. Han mot Jörgen. Turkiet istället. Lagkaptenen Os. Väldigt mycket spelbar, liksom Hakan här. Vänder på Björklund och skjuter på Ravelli. Känner igen mönstret. Är det Hakans signum det som får va? Trots att han är en stor spelare så vänder han väldigt snabbt. Skjuter bra med båda fötterna och är också en bra huvudspelare. Lite groff mellan Dahlin och Halim Ibrahim. Så kortade Dahlin efter den här situationen. De tar Dahlin rejält alltså. Här kommer frisparken för Sverige. Slår inte problem till Dahlin. Tugay. Bus. Tolunay. Klara Mild. Den här långa Tolunay har ett bra steg. Bra driv. Halil Ibrahim. Oktay. Tillbaka till Halil. Missförstånd ett par gånger. Ingen tog bollen. För den först tvingas dra en kull. Typhoon, det där är väl en svensk varning. Och finns det först. Med all rätt. Varningarna, ja. Vi har ett par, fyra stycken svenska spelare som har en varning. Detta är en kvar. Vad händer om det blir en varning till i den här matchen på någon av de fyra? Jo, det belastar inte någon kommande VM eller EM-kvalmatch. Däremot blir det böter. Så är reglerna. En utvisning däremot ikväll kan resultera till exempel för svensk del i en avstängning i nästa VM-kvalmatch. Frisparken. Hos. Tugay. Oj, vad fri! Här kommer skott. Räddning utav Patrik Andersson när Osman sköt. Mycket viktigt att Patrik kommer emellan och blockar skottet. Han stod kvar där, Osman. Hade kommit upp på frisparken. En lång i mittbacken och fick bollen helt fristående. Först, Jörgen Pettersson, bra framspelning. Nu har just Osman på sig. Dahlin, tillbaka till Pettersson. Ja, bra kombinationsförsök mellan Dahlin och Jörgen Pettersson. Är det en idealisk forwardskombination det här? Ja, de är båda två i mycket bra form för tillfället dessutom. Det är båda två i sig väldigt bra forwards. Martin har ju visat här under hösten i Bundesliga med sina 10 mål att han är en etablerad europeisk storspelare. Och Jörgen har i allsvenskan visat kvaliteter. Först får se upp. Hinner inte med den snabbe. Högerspringaren Typhoon. Dahlin två alltså i den tyska skytteligan. Jörgen Pettersson blir två i den svenska. Regnigt, regnigt och kallt. Halva. Flyttar fram Alpay, mittbacken till Oktay. Snabbt Turkis anfallsspel på nytt. Inlägg mot Hakan som inte kommer upp. Alexandersson får se upp. Och Hakan blev stillastående. Fastnade på något sätt där när bollen var på väg rakt mot honom. Sitch.
Guy. Turkarna. Teddy Lucic springer högt upp på högerkanten. Patrik blir lite stillastående och tvingas tillbaka spel till Ravelli som får se upp här. Mild. Skulle gärna se att Alexandersson och Furst kom mer med i det svenska anfallsspelet. Varför gör de inte det? Har ni en förklaring? Här kommer ett försök i alla fall. Det var Mild som sökte Alexandersson. Tunnel och Alexandersson. Ja, de har täppt till bra på kanterna hittills till åkarna och det är något vi ska försöka att komma runt för det skapar väldigt mycket farligheter fram. Så det ska vi absolut fortsätta att försöka få med kantspelarna så mycket det går. Rolin. Tilda Alin. Jörgen Pettersson. Darin söker sig mot Jörgen, hjälper honom. Fin kombination igen. Men offside på Jörgen, ja. Ja, nyckelrollerna i ett 3-5-2-spel är ju inte mittfältspelarna. De måste alltså klara av både offensiven och defensiven. Springa väldigt mycket, väldigt länge. Ja, kantspelarna i detta systemet får, ska ha offensiva kvaliteter likväl som defensiva får en väldig arbetsbörda. Tugai, Mild bryter. Dahlin sticker. Får bollen, men hinner inte riktigt, men får en hörna i alla fall. Andra hörnan i matchen. Schwarz slår alla. Utanför bildet Tommy Svensson ute och snackar med Lucic, en av de tre i den svenska trebackslinjen. Framför mål finns Dahlin och Pettersson. I första stoppen också Alexandersson. Av de tre i backlinjen så är det bara Patrik Andersson som går upp. Och han är i gruff just nu med sin bevakare. I hörnan, det är Kolonaj. Armbågar och lite gruffar. Och Dahlin nickar. Fritt läge. Första halvlek, Sverige-Turkiet, sista en på matchen 1-0 efter Alexanderssons mål. Först tappar, jobbar för en frispark. Christer kanske går lite extra mycket tillbaka i och med att den här Typhoon är en oerhört snabb spelare. Typhoon som har bollen. Typhoon på nytt. Spelar Kolonaj. Kommer ett skott och det är inget dåligt skott. Kolonaj. Bästa spelarna i Turkiets lag ikväll är från de fyra. Ja, alla spelarna är från de fyra topplagen. De allra flesta är från de tre lagen i Istanbul. Turunay till Trabzonspor. Två man med starten. Skjuter igen. Turunay. Och Tay tillbaka till Typhoon. Tugay. De turkis anfallsspel. Så Hakan där. Svensk hitspark.
Då kan det komma mer runt på kanterna, framförallt på högerkanten. Tack vare Typhoon och fina kombinationer. Sin 128:e landskamp. Sin första på 5 månader. Han har inte vaktat det svenska landslagsmålet sedan före EM. Japan-matchen som slutade 2-2. Bill. Rovin tappar bollen. Andersson. Bra boll till Dahlin. Där finns det ytor. Behöver ha lite understöd, behöver ha lite hjälp nu. Får du ta Alexandersson. Svenskarna flyttar upp. Avblåsning och offside. Uppenbarligen på Jörgen Pettersson. Kvart, frispark. Snabb vändning utav Tolunay. Underbart fotbollssteg. Vägvinnande. Fastnar. Och Svart. Turkiet får en frispark för fasthållning där utav Tolunay. En frispark tidigare i det läget. Om jag inte minns fel så sköt väl Oos den frisparken. Situationen igen. Fasthållningen av Torunna. Som skjuter frisparken själv. Hela svenska laget i straffområdet. Ut till vänster. Uppåt ur stolpen. Hakan släpper bollen. Så det svenska inkast. Fem minuter kvar av första halvlek. Inte speciellt mycket målchanser. Nej, fram till nu har det inte varit. Vi har haft ett par vassa Sverige här. Och Torkan har haft någon skott. Och det är inte så gott om det. Fram till nu. Akan, Lusic, Alexandersson. Och lakat genom Oos, så Tolunay. Väldigt mycket mer i spelet. Inlägg mot Hakan. Bra inlägg. Och där får han en chans. Lusic visste inte vad bollen var. Han visste inte Hakan heller, men helt plötsligt hade han den på fötterna. Inlägget ifrån Typhoon. Schwarz mot Dahlin. Klarar duellen med Typhoon. Och vad stark han är, Dahlin. Mycket stark. Så blir han nedsparkad sen. Furs lyfter fram. Alexandersson, är det inte offside? Jo, det är offside på min. Många tuffa dueller nu. Oos. Björklund, Brolin via domaren. Här kommer Alpay, mittbackarna går fram, gång på gång.
Passningarna går ut alltid fram. Alpay. Typhoon. Tugai. Alexandersson. Bra. Pettersson håller undan. Tar emot bollen fint. Bra. Alexandersson mild. Pettersson sticker. Nu ska han ha bollen. Fick istället Oon. Libero. Typhoon. Och Tai hinner. Och först på sig. Tillbaka till Typhoon. Kulunai. Ingen frispark där. Och Tai halkade. Sverige istället. Dahlin. Bra igen. Riktigt elegant. Alexandersson. Rolin. Nu är Lucic med. Här kommer bollen istället mot Pettersson. Den blir lite för lång. Vad synd kanske att vi inte fortsatte på högerkanten där. När Lucic var på väg fram. Martin sticker i ett tidigt läge här också. Kan få boll i första skedet så blir det ändå farligt. Ja. 3-5-2-spelet. Tittar vi lite extra på med tanke på Tommy Svenssons nystart och försök att hitta fler modeller för nästa års viktiga VM kvar som börjar någon gång förmodligen i september för svensk vidkommande. Lottas i Paris nu i mitten av december. Björklund. Bravett. Kan väl redan 45 minuter innan det svenska fotbollsåret tar slut konstatera att det har varit mittfältet som har varit vår mest problemfyllda lagdel det här mindre lyckade fotbollsåret. Rolin, frispark. Svensk möjlighet att göra 2-0 innan halvtidsvilan. Men det är kanske lite väl långt håll. För skytten som trodde Stefan Schwarz. Nio frisparkar för Turkiet. Fem nu för Sverige. Ska Patrik skjuta? Vi vet att han kan. Schwarz skjuter. Colin släppte bollen. Först. Björklund. Höjdduellen med Björklund. Förs på nytt. Bra fint. Frispark förstås. Christer först. Numera Helsingborg. Christer slår frisparken. Vi är i sista matchminuten. Dahlin drar på sig en frispark när han räker omkull sin bevakare. Fasthållen i första skedet. Det var som vi sa här i inledningen att det blir väldigt tuffa dueller för Martin och Jörgen där framme. De är väldigt heta försvararna så det kommer nog att fortsätta att vara tufft och gruffet framöver också. Till synes är det Dahlin som hamnar i de flesta heta duellerna. Ja, fler än Jörgen alltså. Ja, de klarar sig väldigt bra här i första halvlek. Båda två håller emot och står emot och håller i bollarna, vilket är viktigt för oss för att vi ska kunna flytta upp spelet, att både Martin och Jörgen kan hålla i bollen trots väldigt hård bevakning. Vi hinner inte flytta upp spelet mera. Första halvlek är slut. Svensk 1-0-ledning efter Alexanderssons mål i den 25:e matchminuten. Ett mål som jag i första hand tillskriver Dahlin. Ja, där visar Martin prov på sin enorma styrka när han håller i bollen i två situationer där och sen försöker att skjuta själv här och Alexandersson är alldeles fri och slår in bollen. Jag tror inte vi får se några svenska byten direkt i den andra halvleken.
Ska höra vad Tommy Svensson har för funderingar överhuvudtaget efter den första. Varsågod. Tommy Svensson, som sagt, dina funderingar efter den första halvleken? Ja, vi möter ett bra lag. Turkarna är bra individuellt. De är väl organiserade och de ligger väldigt tätt på våra forwards, så att det blir lite trångt. Vi kommer lite för långt tillbaka med laget. Vi ska försöka flytta upp laget lite högre. Få lite mer djup. Vi får lite mer löpningar mot hörnflaggorna. Så att när till exempel Teddy får bollen så vill jag att Alexandersson ska dra iväg lite grann så att vi får lite ytor. Ja, våra kommentatorer Staffan Lindeborg och Roger Ljung här, de har velat få med yttermittfältarna mer i spelet än önskvärt. Ja, det har vi ju försökt från början också att det var meningen, va? Men de har kommit lite för långt tillbaka i planen. Vi ska försöka rätta på det nu till andra halvlek. Men nu ska vi inte vara så negativa utan vi leder med 1-0. Förutom att vi leder med 1-0, vilka är glädjeämnena tycker du i spelet? Ja, vi håller ihop försvarsspelet bra tycker jag, även om vi kommer lite för långt tillbaka. Och sen har ju då Martin och Jörgen en del härliga intentioner, va? Det är det näst intill. Så att det ser lovande ut, va? Vi kan lite bättre. Jag tror att vi kan visa det gärna halvlek. Byten aktuella, om det blir en jätteanstormning nu förväntad ifrån Turkiet? Ja, det är väl möjligt att det blir något byte relativt tidigt i andra halvlek kanske. Men vi får se på hur killarna ser ut här och hur fräscha de är också. Det får vi se det strax på planen. Alltså. Ja, just det. Okay. Första halvleken i siffror. 7 svenska skott mot 5 för Turkiet. Men väldigt få målchanser. 10-6 i frisparkar för Turkiet och 2-0 i hörnor för Sverige. Turkiet har ännu inte sprungit offside. En varning. Det var den på Christer Först. Sverige leder med 1-0. Men bollinnehavet är med viss liten övervikt Turkiet. 1-0 alltså efter den första halvleken. Vi beger oss till Rotterdam i Holland där vitröde Norge måste ta poäng för att inte missa EM-slutspelet. Holland och Seedorf dominerade första halvlek, men det stod 0-0 i paus då Seedorf får en ny chans i den 49:e minuten och han får hjälp av den norske backen Jonsen. Holland leder med 1-0 inför 49 000 åskådare. Se så olyckligt bollen studsar på backen mot skytten och in i mål. Norge jagar kvittering. Vi är framme vid den 33:e minuten i andra halvlek. Och framför mål finns Fjörtoft. Så nära han är en kvittering som skulle betyda chansen för Norge att gå till EM-slutspelet. 39:e minuten i andra halvlek. Mer Fjörtoft. Och titta, nicken går tätt över. Holland dominerade eftertryckligt första halvlek och även den andra, även om Fjörtoft hade en jättechans för kvittering. Och eftersom norrmännen satsar så starkt framåt kan holländarna kontra och gör det så här i den 89:e minuten då Mulder gör 2-0. Och nu är ju naturligtvis Norge ett slaget lag. Frode Grodås, målvakten som ersatte skadade Torstvedt, gjorde en mycket bra första halvlek. 91:a minuten, Overmars fastställer slutresultatet 3-0 till Holland. Och ska vi titta på resultatet från grupp 5 där Holland alltså vann över Norge med 3-0 och Tjeckien slog Luxemburg också med 3-0. Tjeckien vinner gruppen före Holland som eventuellt måste tvingas kvala mot en annan tvåa om en slutspelsplats. Norge föll från första till tredje plats. Vi ska nu tillbaka till Råsunda och Sverige-Turkiet-matchen, men efter den matchen slut blir det fler EM-kvalmål. Dags för andra halvlek då. 1-0 på Råsunda i halvtid efter Niklas Alexanderssons mål 25 minuter in. Förspel först, Jörgen Pettersson spelade fram bollen här till Martin Dahlin. Och det var Dahlin som såg till att Alexandersson fick ett enkelt läge för ett svenskt ledningsmål. Turkiet gör 2 byten redan i halvtid. In kommer nummer 16, Arif. Och nummer 13, Kemalettin. Arif, nummer 16 alltså. Topp forward. Ersätter väl Oktay.
debutanten som bara fick 45 minuter på sig. Och utgår också mittfältspelaren Halil Ibrahim. Kemalettin, nummer 13, tar över hans uppgifter. Inga svenska byten så här långt. Robin nummer 16, Arif, får Björklund på sig. Och får väl en frispark? Nej, inte. Först upp till Dahlin. Så försökte Alpay, hoppar bock över Dahlin. Det lät sig inte göras. Är det två offensiva byten det här? Arif, honom känner du till? Det är en gammal klubbkamrat till mig. Ja. Det är definitivt ett offensivt byte. Det är en ren kedjespelare eller kan eventuellt spela på högerkanten offensivt också. Och den andra killen som kommer in här är en ren mittfältspelare, tror jag. Med bara en landskamp på meritlistan. Kemalettin. Här kommer Mild. Och Dahlin. Så vi ser om Tommy Svenssons önskan uppfylls. Att få med kantspelarna mer offensivt spel. Debutanten Typhoon. Utmärkt i den första halvleken. Till vänster nu. Tugay. Pinboll mot Hakan. Strandar på Oz. Och så skott mot Ravelli. Bra skott utav just nummer 13, inhopparen Kemalettin. Sven frispark på Winfeldts. Verkar som om Tugay flyttar ut till vänster på det turkiska mittfältet och Kemalettin tar över Tugays mer centrala roll. Dahlin håller i. Dras i tröjan, får ingen frispark. Arif. Turkiet är ute efter en kvittering. Och en poäng innebär alltså att Turkiet definitivt är klart för EM-slutspel. I England. I värsta fall kan det bli en kvalmatch. Bra spelat utav den långa Dolunay. Tuff duell mellan Schwarz och kaptenen Oz. Lite oavsiktlig i mitt tycke ändå. Ja, han kommer in fult där, Stefan. Med dobbarna före. Ja, den kan man acceptera på en lösa frisparken. Ja. Kommer frisparken. Svar mot Oz. Dolunay. Lugic. Lusic en gång till, får inte ordna bollen, här kommer skott, farligt. Skottet, nummer 13, inhopparen Kemalettin. De har börjat bra de där två inhopparna. De har varit pigga och det är tur här att inte Hakan är ett par steg längre fram, då slår han in bollen. Situationen en gång till. Här kommer Kemalettin. Skottet förbi Patrik Andersson, förbi Ravelli.